Utsäde har så gott som alltid sjukdomar och svampar med sig eller i sig. Tidigare så behandlade man utsädet med kemikalier för att skydda det, grödan mot sjukdomar. Det vi har gjort här det är att istället för kemikalier så använder vi varm fuktig luft. Man kan säga att vi pasteuriserar utsädet. Och då kan man ju tycka att det har ju varit känt länge. Men det som är unikt och hela tricket varför vi lyckas det är att vi anpassar intensitet efter varje batch, efter varje parti. Och det är det som har gjort att vi har lyckats. Och det måste jag säga att det tycker jag att vi har. Men det som har gjort vår grej unik, det är hur vi sätter recept och anpassar recepten efter varje enskilt parti. För varje enskilt parti har en egen historia och värmetålighet och sjukdomar. Och det är det som är unikt och det är det som vi gör här.